Idén om att alla vuxna människor har rätt att rösta har inte alltid varit självklar. Länge ansågs det som en extrem tanke att till exempel kvinnor eller fattiga skulle ha rätt att gå till vallokalen. Ni har röstat nu. Ja. Demokrati är en process. Och viktigt att se också att det inte bara är en process som går från mörkret mot ljuset, utan demokratin är hela tiden utmanad. Men hur länge har Sverige egentligen varit en demokrati? Och hur gick det till när den infördes? Här har vi då en valurna. Den är gjord i trä och sen är det de här två olikfärgade behållarna. Och man når båda behållarna genom att stoppa in sin hand. Ovanpå så är den då märkt med ja och nej. Utan att behöva avslöja vad man röstar på så ska man kunna stoppa in sin hand här, släppa en liten kula i det ena eller det andra hålet. Och sen går det att ta loss den här lilla behållaren ner till och räkna rösterna den här vägen. Den här valurnan från 1700-talet är ett tidigt inslag av något som liknar demokrati i Sverige. Men det var långt ifrån alla som fick stoppa in handen i den. Urnan var reserverad för män som betalade en ansenlig summa skatt. Demokratisering handlar om vilka som får vara med och vilka som inte får vara med och bestämma. Och hur det förändras över tid. Men vill människor ens dela makt med varandra? Jag tror att människor i grunden vill samarbeta med varandra. Vi människor är flockdjur. Och det förutsätter förstås att man också delar på makten. Att inte en person bestämmer allt. Och det tror jag är någonting djupt mänskligt. Just detta att göra saker tillsammans. Alltså, jag tror att det är så här att alla som har makten är väldigt ovilliga att dela med sig av den. Min uppfattning är nog att varje form av demokratisering sker genom ett tryck underifrån. Att människor sluter sig samman och ställer krav och genomdriver förändringar. De första diskussionerna om demokrati kanske skedde i Aten för 2000 år sedan. Den verkliga diskussionen om hur samhället skulle demokratiseras började kanske för 200 år sedan i början på 1800-talet. Så låt oss ta oss till Sverige för ungefär 200 år sedan, till början av 1800-talet. Till 1809 för att vara exakt. Det här året sluter Sverige fred med Ryssland och förlorar en tredjedel av ytan, nämligen Finland. Det tycker många är bara för dåligt. Och den som får skulden är kungen. Man förändrar grundlagen, så man inför en tredelad maktdelning mellan den lagstiftande, beslutande och den dömande. Sverige tar nu ett litet steg i riktningen mot att bli en demokrati. En ny grundlag ger riksdagen ökat inflytande och ställer upp tydliga regler för vad kungen får bestämma om. Men trots en ny och uppdaterad grundlag är den riksdag som fått mer inflytande inte speciellt uppdaterad. Sverige var alltså ett efterblivet land. Sverige hade fortfarande den gamla ståndsriksdagen. Där alltså adel, präster, borgare och bönder var representerade. Det var en riksdag som hade sina rötter kanske i medeltiden. Nu ökar Sveriges befolkning i rask takt och den förändras genom industrialisering och urbanisering. Ståndsriksdagen speglar knappast det nya samhället och de grupper som inte är representerade där bara växer och växer. Här ser vi en illustration av när ståndsriksdagen avslutas för sista gången någonsin. 1866 får Sverige nämligen en ny modern riksdag, tvåkammarriksdagen. Den har två kamrar, den första och den andra. Och här ska folket representeras som medborgare, inte som del av ett stånd. Vid den här tidpunkten är det fortfarande lite tidigt att prata om, det är någon slags viss demokrati, men alla har inte rösträtt och alla är inte valbara. Det är viktigt att komma ihåg. För att få rösta till den andra kammaren så var man tvungen att ha en inkomst på minst 800 kronor per år. Egentligen var det antagligen fler som fick rösta till den gamla ståndsriksdagen. Ja, det blev helt enkelt lite av en besvikelse. De som har rösträtt i den nya tvåkammarriksdagen är bara drygt 20% av de vuxna männen. 6% av hela befolkningen oavsett ålder. Men ur den här besvikelsen växer något nytt. Det var alltså fortfarande många som var helt utestängda från politiskt inflytande. Och därför sökte man andra former för att påverka samhället. Ett nytt samhälle gör att människorna behöver nya sätt att skapa samhörighet. I slutet av 1800-talet uppkommer de så kallade folkrörelserna. Nykterhetsrörelsen, arbetarrörelsen och väckelserörelsen. De kommer att bidra till att förändra Sverige i grunden. Arbetarna på första maj och så nykterhetsfolket på marsch för att Sverige ska sluta supa.
Den största folkrörelsen vid den här tiden, det var märkligt nog nykterhetsrörelsen. Det hade kanske en till del att göra med att människor söp ganska mycket i Sverige vid den här tiden. Men det hade ännu mer att göra med att det fanns ett behov av andra mötesplatser. Folkrörelserna bidrar till mer än bara ett nyktrare Sverige. De blir en skola i praktisk demokrati. Den största betydelse som folkrörelserna hade, det var kanske att det var de som byggde upp de moderna politiska partierna. Så i Sverige så dröjer det egentligen ganska länge innan partierna växer fram. Det är först i slutet på 1800-talet och 1889 växer det socialdemokratiska arbetarpartiet fram. Och i samband med det växer också högerns partier och ett liberalt parti fram. Det här är Hjalmar Branting, socialdemokratiska arbetarpartiets första partiledare. På den här bilden står han och pratar med kungen. Branting kom själv från den välbärgade medelklassen och hade varit skolkamrat med Gustav V. Dock är det fortfarande inget snack om att Branting är den som tar av sig hatten. För Branting är frågan om rösträtt viktig, att fler ska få rösta i den nya tvåkammarriksdagen. Och den frågan är även viktig för det liberala partiet. Här är deras partiledare, Karl Staaff. Han och Branting hade också gått i skolan ihop. Liberalerna är drivande i det förbund som bildas 1890, Sveriges allmänna rösträttsförbund. De enda som nu stretar emot allmän rösträtt är den konservativa högern. Här ser vi några av de över 120 000 personer som 1902 strejkar för allmän rösträtt. En av anledningarna till att de får vatten på sin kvarn är att Sverige inför värnplikt. Men det här var en sak som rösträttsanhängarna tog tag i. Och de menade att om man är betrodd att försvara landet så ska man också kunna rösta. En man, ett gevär och en röst. Det var deras paroll. Efter en kompromiss får Sverige allmän rösträtt 1909, 100 år efter den nya grundlagen. Nu får alla män över 24 år som betalar skatt, har gjort värnplikt och inte suttit i fängelse eller varit omhändertagna av fattigvården rösta. Kvinnorna ligger dock kvar på 0%. Av hela befolkningen är 19% röstberättigade. Men den här tanken att koppla rösträtten till pengar, skatt eller egendom, hur resonerade man egentligen? Ja, det var varken en ny eller svensk idé. Pengars koppling till rösträtt, det är något som har en lång historia och det är också en internationell historia. Det är ingenting som är specifikt för Sverige. I flera länder runt om i världen var det just pengar som avgjorde om medborgare var välkomna till valurnan eller inte. Att ha bra ekonomi eller äga jord visade på den ansvarskänsla som krävs för att kunna styra. Oansvariga fattiglappar kan man ju inte lita på. Kopplingen till just skatten motiverades med att det borde vara de som betalade den som bestämde hur den skulle användas. Och det här var, tyckte man var rimligt och vettigt, därför att de som också betalade mycket skatt borde också få ta ansvar för vilka olika typer av reformer som man skulle genomföra. Det fanns också något som hette graderad rösträtt. Och så funkade det i kommunerna och landstingen i Sverige. Eftersom landstingen tillsatte riksdagens första kammare påverkades den också av graderingen. Det var inte systemet en man eller en person, en röst som vi har idag. Att varje person får en röst. Utan att man fick ju fler röster ju mer pengar man hade eller ju mer fastigheter man ägde. Och hade du inga inkomster eller låg inkomst, då hade du noll röster. Hade du stora inkomster så kunde du ha flera tusen röster. En bild som spreds som var om en svinabonde som förlorade sin rösträtt. Och det här var alltså en svinabonde som hade ett stort antal röster, hade mycket djur och ägor. Och sen dog de här svinen i svinpesten. Och skildringen då är att han står framför valurnan och får veta att han inte längre har någon rösträtt. Och då undrar bonden, var rösträtten egentligen min eller var den svinens? Det finns faktiskt ett fåtal kvinnor som äger egendom som tillåts rösta på lokal nivå. Men till riksdagen är de i början av 1900-talet helt undantagna rösträtten. 1912 hålls det en omröstning om kvinnlig rösträtt efter ett förslag från den liberala regeringen. Men det röstas ner. Så att efter ett nytt samhälle vuxit fram och ståndsriksdagen försvunnit har vi, efter lite mer bråk, nått en punkt när nästan alla män, och bara män, får rösta. Men det räcker inte med rösträtt för att demokrati ska fungera. Nu blir ett annat krav allt starkare. Att kungen faktiskt ska lyssna på dem som folket har valt. Att han ska låta regeringen styra. Och ett världskrig kommer att ställa det här på sin spets. 1913.
Året innan första världskriget bryter ut pågår det en politisk strid i Sverige. På ena sidan den liberala regeringen och Socialdemokraterna som vill skära ner på försvarsbudgeten för att istället satsa på sociala reformer. På andra sidan högern som vill rusta upp militären. Någon som också är sugen på ett starkt försvar är kungen. Det kommer till sin spets 1914 i det som kallas för bondetåget, när då en väldigt stark grupp bestämmer sig för att vi ska stötta kungen. Här har vi då ett litet inträdeskort, alltså en biljett till ett föredrag. Och överst på den här så står det bondetåget. Och just det här lilla inträdeskortet, det är en del i den väldigt stora marknadsföring som faktiskt gjordes av den här händelsen. Här ser vi det, bondetåget. 30 000 bönder på protestmarsch mot nedskärningar inom försvaret. Nu är de på väg mot slottet för att höra ett tal av kung Gustav den femte. Det är en kylig tisdag, den 6 februari 1914. Och det är en riktig happening. Dessutom så fanns det en hel del, det som vi skulle kalla merch idag. Man tryckte pappmuggar som det stod bondetåget på. Man delade ut olika saker till deltagarna. Det finns också väldigt mycket instruktioner till deltagarna som de fick ta del av innan de skulle komma. Många av dem var ju inte vana att vara i Stockholm, så att det är instruktioner om att de ska akta sig för ficktjuvar, att de inte ska gå ensamma hem på kvällen. Men det finns också instruktioner om att de inte ska bära stormhatt när de tågar till kungen. Och det beror ju antagligen på att man inte vill att den här protesten ska se ut som att det är för mycket överklass. Bönderna samlas uppe vid slottet och för att talet ska höras för de tusentals som inte får plats på inre borggården upprepas det av kronprinsen på Slottsbacken och av prins Karl på yttre borggården. Så fick det gå till innan det fanns effektiva högtalare. Talet som kungen håller kommer gå till historien. Förutom att prata om att öka försvarsbudgeten pratar han om min armé och min flotta. Det här går dels stick i stäv mot vad den sittande regeringen vill och dels så verkar kungen göra anspråk på att själv få styra. Kungens tal skapar en politisk kris. Dagen efter sker en ny stor demonstration mot kungen och regeringen avgår i protest. I vanliga fall då, kungen borde ha stöttat sin regering men gör inte det och då tvingas regeringen att avgå. En ny försvarsvänlig regering kommer på plats istället. Men det råder inte bara kamp om regeringens inflytande. Kvinnorna blir allt mer otåliga över att de fortfarande inte ens har rösträtt. Kvinnorna är lite arga på att inte det förändras för dem. Men partierna, både Socialdemokraterna och Liberalerna, menar att först måste vi ta den manliga rösträtten. Då kommer vi kunna rösta in fler personer. De kommer kunna driva frågan inom parlamentariskt. Och då kommer vi sen kunna driva igenom den kvinnliga rösträtten. I början av 1900-talet har engagerade kvinnor bildat FKPR, Föreningen för kvinnans politiska rösträtt. Här samlas flera tongivande personer som till exempel Anna Lindhagen och författaren Elin Wägner. Så de gör till exempel en stor namninsamling i 1913, så får de ihop 350 000 röster. Och det är ju många, det är våldsamma mängder av underskrifter. Så det här är ett sätt att påverka. Man överlämnar det här 1914 till regeringen och försöker säga att nu är det våran tur. Men då bryter första världskriget ut och det gör att det blir liksom stillestånd i de här frågorna. Kriget gör också att hela konflikten runt kungens agerande vid bondetåget ebbar ut. Nu är det inget snack om att landet måste satsa på försvaret. Det finns de som säger att Gustav V hade en förbaskad tur att det bröt ut ett världskrig. Men ett världskrig för, inte oväntat, enbart med sig tur. Det för också med sig bistra tider. Bröd, våra små hungrar, står det i blockbokstäver. Det råder hungersnöd i Sverige. Och på flera orter i landet organiserar arbetarkvinnor protestmarscher som får stor uppslutning. I Stockholm samlas tusentals arbetare för att protestera mot det rådande nödläget. Detta bara ett stenkast från riksdagen så att ropen hörs in i mötesrummen. Från början går det lugnt till, men när arbetarna anfalls av ridande polis bryter våldsamheter ut. Här ser vi Hjalmar Branting som är på plats för att försöka lugna de hungriga och arga demonstranterna. Det blir mer och mer hetsigt i Sverige. Det socialdemokratiska partiet splittras och en revolutionär del bryter sig loss. I slutet av 1917 vinner Liberalerna valet och bildar regering med Socialdemokraterna.
Men trots att den nya statsministern Nils Edén kräver och får ett löfte av kungen att han ska följa parlamentarismens principer är det oroligt i Sverige. Hungern är stor och många frågar sig, hur kan ni tillåta att hälften av befolkningen, kvinnorna, fortfarande inte har något inflytande över makten? Ja, den viktigaste orsaken varför kvinnorna inte fick rösträtt, det tror jag var att, egentligen att männen inte ville dela med sig av sina privilegier. Giv rösträtt åt kvinnorna och bröd åt arbetarhemmen, står det på standaret. Det är som ett helt folk går på marsch. Runt om i Europa sker det stora folkliga revolutioner. Ska det gå så långt att det blir revolution även i Sverige? Vi hade haft hungerkravaller, matbrist i Sverige. Det fanns en stor social oro. Man placerade en kanonbåt på Stockholmström för att skydda regering och riksdag från kuppförsök. Gustav den femte är också nervös. I andra länder har kejsare och kungar störtats. Han trycker på för att ge efter för folkets krav. Det är bara första kammaren som inte vill ha förändring. På grund av de orättvisa valreglerna domineras den av de konservativa. Men även där växer oron. Men det är först egentligen i november 1918 som de här revolutionerna sker i Tyskland. Och då blir läget så allvarligt så att de konservativa i första kammaren bestämmer sig för att nej, men nu måste vi faktiskt ändå gå med på den här förändringen av rösträtten. Och den 17 december 1918 händer det historiska. Riksdagens båda kammare samlas till ett extra inkallat riksdagsmöte. Nu är alla partier överens om att införa lika och allmän rösträtt för män och kvinnor. Samtidigt ändras regler för den första kammaren som nu också blir demokratiskt vald. Men den stora reformen och förändringen, grundlagsändringen, den sker i maj 1919. Och sen så fattar man det andra grundlagsändrande beslutet i januari 1921. Och först då är egentligen det här färdigt, hela den här reformen. Nu har Sverige allmän och lika rösträtt. Det första valet vinns av Socialdemokraterna och Hjalmar Branting blir den första statsminister som väljs av både kvinnor och män. Och här ser ni två av de första kvinnorna som valts in som riksdagsledamöter. Största delen av befolkningen som nu inte får rösta är de som inte har åldern inne. Men det finns även 1921 fortfarande hinder. Så kallade röststreck för människor som är på rätt sida åldersgränsen. Till exempel får inte de som är dömda för vissa brott, har gått i konkurs eller är beroende av fattigvård rösta. Men steg för steg försvinner även de formella hindren. Bara för att man tog bort de här olika formella begränsningarna så innebar ju inte det att alla ändå kunde rösta i praktiken. Efter flera val, till exempel valet 1936, så var det mycket bilder i pressen på gamla människor som bärs helt enkelt in i vallokalen. Det var enda sättet att få dem att komma dit eftersom inte valurnan kunde komma till dem. Så var det först på 1980-talet som du egentligen kunde poströsta. Det sista formella röststrecket, förmyndarskapsstrecket, avskaffas 1989. Nu kan alla myndiga svenska medborgare rösta i riksdagsvalet. På 200 år har vi kommit en ganska lång bit från en enväldig kung och ståndsriksdag. Men finns det hot mot demokratin idag? Medlemstalen i partierna har trendmässigt minskat under ganska lång tid. Det är ett problem därför att det är partierna som ska fånga upp medborgarnas åsikter i en partidemokrati som vår. Så det är därför jag gärna vill slå ett slag för också medlemskap och engagemang i de politiska partierna. Jag kan känna viss oro med att olika typer av populistiska ledare och partier använder demokratin och spelar alltså inom de demokratiska spelreglerna och ramarna och förändrar demokratin, förändrar lagar, förändrar regler och försämrar oftast då rättigheter för olika människor. Idag kan man ju se en utveckling som gör att den här klassiska liberala demokratin har börjat ifrågasättas med argument som påminner om den som fanns för 100 år sedan. Är inte väljarna för oupplysta egentligen? Och det här visar återigen att det är ingen enkel resa från mörker till ljus.